Hej! Hej! Vet ni vad vi gjorde förra veckan? Då var det 20:e Knut. Och då dansade man långdans. Och det gjorde vi genom alla våra avdelningar. Då höll vi varandras händer. Vi ska sjunga hej tomtegubbar. Och så slängde vi ut julgranen också. Då slängde vi ut julgranen med, för då var det hej då till julen. Är ni med? Hej tomtegubbar, slår i glaset och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar, slår i glaset och låt oss lustiga vara. En liten tid vi leva här med mycket möda och stor besvär. Hej tomtegubbar, slår i glaset och låt oss lustiga vara. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen vara vänt i påska. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen vara vänt i påska. Och det var inte sant, för det var inte sant, för där emellan kommer fastan. Och det var inte sant, och det var inte sant, för där emellan kommer fastan. Nu har vi jul här i vårt hus, julen är kommen, hoppar alla la. Barnen i ring dansar omkring, dansar omkring. Granen står så grön och grön i stugan, granen står så grön och grön i stugan. La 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 la, la la la. Många gånger tills alla har kommit tillbaka. Ha det bra. Hej då.